När våra förfäders bygder växte fram så var det tämligen avancerat samhälle redan från första början. Mycket av det här kan vi rekonstruera tack vare de kartor som finns från 1600-talet och de skattelängder som finns från 1500-tal och 1600-talet. Här ser vi det att hela Falbygden och Skaraborg var indelat i stora byar. Inte överallt, men allra mesta marken tillhörde byar som kunde omfatta 5, 10, 15 gårdar, ja till och med över 20 gårdar per by. De här kartorna är utmärkta på så vis att vi inte bara ser var någonstans som gårdarna låg, utan också hur byn var organiserad. Gårdarna låg tätt samlade, ofta in till en kyrka ifall byn var tillräckligt stor. Och här fanns bytomterna runt omkring och allmänna marker innan inägarna tog vid med åkrar där man hade sin odling. Åkrarna kan se ganska stora ut, men när man jämför byarna med varandra och ser vad som finns däremellan så ser man det att åkrarna ligger bara nära intill byarnas bebyggelse och mellan byarna så var det vidsträckta betesmarker. Vilket gör det att det allra mesta av bygderna var betesmarker och bara en förhållandevis liten del var odlingsytor. Tack vare ortnamnen så kan vi rekonstruera hur det var ännu tidigare, före 1500-talet. Vi kan datera många av ortnamnen och se att de kanske bara sträcker sig ungefär 1000 år tillbaka i tiden. Det innebär inte att dessa byar bestod av nyetablerade betesmarker och odlingsytor, utan det tvärtom var så att den här betesmarken hade tillhört någon annan by i närheten tidigare, som var ännu mycket större. Genom det här så kan vi försöka oss på att göra en rekonstruering av hur det såg ut här omkring under järnålderns mitt och tidigare skeden. Vilket leder oss i tanken att det måste ha varit väldigt stora byar under järnålderns början. Om vi går från 1100-talet där vi känner oss tämligen säkra och går ner på 700-tal eller 400-tal så minskar antalet drastiskt samtidigt som de här byarnas storlek ökar till det dubbla. Det blir enormt vidsträckta områden som tillhörde de enskilda enheterna. Samtidigt är det inte helt korrekt att kalla det för byar förrän vi kommer förbi digerdöden. Det var då någon gång, runt slutet på 1300-talet och under 1400-talet, som de stora godsen delades upp i familjelotter och de som arbetade på dessa gods blev då tilldelade ganska stora familjelotter som de själva fick ansvara för och betala arrende. Landbor hette det på den tiden, det vi nu för tiden kallar för arrendebönder. En granskning av skattelängden under 1500-talet och 1600-talet visar att de allra flesta i Skaraborg faktiskt var sådana landbor. Ja, mer än 90% av alla gårdarna var befolkade av landbor eller arrendebönder. Det innebar att mer än 90% av jorden ägdes av aristokraterna på den tiden. Adeln, kyrkan, kronan och kungen. Går vi tillbaka till tiden före digerdöden så var det ingen skillnad på detta. Även då var det aristokraterna som ägde så gott som all mark. Men de som då jobbade på de stora godsen som föregick byarna ska vi nog rimligtvis uppfatta som trälar. Inte som slavar, men som trälar, vilket är en ganska stor skillnad trots allt. Visserligen får vi nog tänka oss att dessa trälar var mer eller mindre livägna, men de kunde ändå bilda familj, skaffa barn och ha viss frihet, även ifall friheten utökades i samband med träldomens avskaffande strax före digerdöden på 1300-talet. Men det medförde också en stor försämring. Som träl så var de försörjda på det godset där de jobbade. Men om man inte var träl längre så fick man ansvara för sin egen försörjning och det var minsann inte lätt alla gånger om man bara var arrendebonde. Vem skulle då ta hand om en på ålderns höst om man fick ett riktigt långt liv? Så det var både en fördel och en nackdel med träldomens avskaffande. De här stora godsen som föregick byarna, de finner vi delvis i de gamla medeltida breven när stormannafamiljerna skänkte bort hela byar till kloster och kyrka eller i samband med någon arvsuppgörelse. De arkeologiska spåren tyder också på att det var på det viset överallt i Skaraborg och runt om på Falbygden. De fåtaliga gravfälten vittnar om att dessa stormannafamiljer faktiskt inte ens bodde på samtliga gods som fanns på den tiden
utan vissa gods sköttes om av någon träl, en bryte som det hette på den tiden. Det var bryten som ansvarade för godsets skötsel och avkastning. Men så snart vi finner ett gravfält från yngre järnåldern så kan vi vara ganska säkra på att även stormannafamiljen som ägde marken här bodde på platsen. Hur stora de här godsen än var under järnålderns slut och medeltidens början så finns det anledning att tro att de var ännu mycket större några sekler tidigare. Ett flertal av ortnamnen härstammar just från järnålderns senare del. Och går vi tillbaka till tiden före dess så måste dessa gods ha varit ännu mycket större. Vad som drabbade samhället vid den här tiden, det var den justinianska pesten på 500-talet som var lika svår i bygderna som digerdöden, vilket innebar att ungefär en tredjedel av befolkningen dog. Effekten blev djup och långvarig och det var inte bara nordborna här uppe i Skandinavien som drabbades. Hela Europa drabbades av denna kraftiga nedgång strax efter romarrikets slut och den folkvandringstid som följde med många krig och härjningståg runt omkring i hela Europa. När allting sen stillade sig i mitten av 500-talet så var det närmast kaos i många delar av Europa. Det skulle ta ett par hundra år att bygga upp samhällena igen. Men då, i samband med att allting återställdes, låt säga under 600-tal, 700-tal eller senast på 800-talet, så ser vi spår efter en delning av dessa gods där den utskiftade delen fick ett nytt ortnamn som berättar om denna händelse och kanske även namnger den person som fick detta område. Och vi sen följer utvecklingen vidare fram till medeltidens mitt i första hand så kan vi se hur dessa gods delades upp i familjelotter och varje enhet fick ett eget namn. Till en början så var det högst flytande och följde den boende som bodde där, som man namngav gården efter den boende. Men de kunde också heta Lillegården, Storegården, Bossgården och mycket annat. Men de mera permanenta namnen, de som vi fortfarande har kvar idag på våra gårdar, om det exempelvis heter Svensgården, så vet vi det att det var en sven som bodde där, men först under sent 1600-tal. Det var då man namngav samtliga gårdar på ett permanent sätt som inte fick ändras och som fortfarande lever kvar än idag. Det är en stor skillnad på utvecklingen här i Västergötland och den som vi finner uppe i Mälardalen, i trakterna omkring Uppland. Fram till 500-talet så ser vi inga skillnader, men därefter så blir det helt annorlunda. De stora domänerna existerar inte längre, utan det är gårdar som är betydligt större än de gårdar som vi finner här nere, men fortfarande mindre än domänerna. Och på de här gårdarna så finner vi ofta ett gårdsgravfält som visar att högättade personer, eller i varje fall jordägare, bodde här. Samtidigt som ortnamnen för dem till tiden under järnålderns slut. Det här är det första tecknet som pekar på att Uppland och Västergötland har följt helt olika traditioner och sedvänjer. Och det finns många sådana exempel. Om vi stannar kvar här i Skaraborg så kan vi alltså se det att de stora godsen som fanns här för närmare 2000 år sedan, de kom att delas så att vi fick flera och mindre gods. Men antalet nyodlingar, de var högst marginella. Det här kom att fortsätta sen under 1400-tal och 1500-tal så att vissa byar delades ännu mer. Men det är inte förrän vi kommer fram på 1500-talets slut och 1600-talet som nyodlingarna börjar på nytt. Men fortfarande är det marginellt om man ser till de stora jordbruksmarkerna som fanns sedan länge. Precis samma förhållande finner vi i Älvsborgs län och i Bohuslän och många andra platser. Men här var godsen något mindre från allra första början. Men utvecklingen, ja, den var densamma. Tack vare skatteböckerna som vi har från 1500-talet och Gustav Vasas regering så kan vi ganska enkelt göra en sammanställningar av de olika häraderna och deras befolkning. Vi kan räkna samman hur många hela gårdar som fanns. En hel gård, det var ett mantal och där skulle man kunna försörja en hel familj. Om gården var mindre än ett mantal så hade den inte längre bärkraft för en hel familj, utan kanske bara en eller ett par personer. I genomsnitt så kan vi räkna ut det att det bodde drygt fem personer per mantal och därefter är det ju alltså ganska lätt att räkna ut befolkningens storlek. Vi vet det att den befolkningsstorleken som vi hade i mitten på 1500-talet, det motsvarar ganska väl situationen i Sverige strax före digerdöden i början på 1300-talet.
Men vi kan också finna ganska tydliga spår som visar att skillnaden mot 1300-talets början och järnålderns slut är försumbar. Ja, vi kan till och med anta det att situationen på 1300-talets början någorlunda väl överensstämde med hur det var i Sverige redan på 400-talet. Och genom att mäta hur pass intensivt som man använde sig av markerna, hur mycket boskap som fanns, hur mycket betesmarker som fanns, så kan vi också räkna fram befolkningens storlek. Summerar vi alla indikationer som finns så får vi i varje fall ett någorlunda närmevärde på hur stor befolkningen bör ha varit. Alla sådana här beräkningar ska man ta med stor försiktighet, men jag tror nog ändå att det här visar på en befolkning som var större än den som vi kanske har antagit tidigare. Det var tillräckligt mycket folk för att kunna upprätthålla en stark hierarki med ett skiktat samhälle där vissa personer hade till uppgift att hålla kontakt med andra, både inom landet och långt utanför dess gränser, ner i Europa, de brittiska öarna, ja, ända ner till Medelhavet har vi någorlunda kontinuerligt haft kontakt från de första böndernas tid ända fram till modern tid. Det var inte bara vikingarna som for ut. Tvärtom, resor av motsvarande slag har skett periodvis i olika riktningar. Familjen, det var kärnan i hela samhället. Man och hustru och de barn som de fick, det var grunden för allt annat. Men det var inte alltid som en familj kunde klara sig själv. Ibland hände det något som gjorde att man måste hjälpa varandra. Och de som var närmast i hans, det var blodsbanden, de släktingar som man hade. Av det skälet så är det här ett ättesamhälle som bygger på släktskap. Alla jordägare skulle kunna räkna tillbaka ett visst antal generationer. Kanske 5-6 generationer skulle man kunna sin härkomst och sedan namnge samtliga ättlingar till den personen. Det ska vara en omöjlig uppgift idag med tanke på hur många barn som våra egna förfäder fick under sent 1800-tal och början på 1900-talet. Men så var det inte på den tiden. Även ifall de fick 7 barn i genomsnitt per familj så var det bara 3 av dem som blev så pass gamla att de kunde gifta sig. Det här medför det att om man hade en stamfar 5-6 generationer tidigare och namngav alla nu levande släktingar från den personen så blev det inte så många trots allt. Men de som fanns där, det var ätten och släkten och de skulle hålla samman och hjälpa varandra, ekonomiskt, socialt. Men de var även självständiga gentemot andra människor rent juridiskt, vilket innebar att de brott som kunde ske inom släkten och familjen aldrig någonsin kunde föras till tinget. Utan all sådan fick man sköta om själv. Tinget kunde bara behandla konflikter mellan släkter och ätter, inte inom dem. Förutom dessa ting som löste konflikterna så fanns det också någonting annat som var högst viktigt för dessa människor och det var att de hade ett gemensamt behov av ett försvar. Därför gick släkterna och ätterna samman i bygder som höll ihop på olika sätt. Det var i bygderna som man hade tingen, marknadsplatserna, offer till gudarna men också den första grunden till det gemensamma försvaret som i sin tur medförde att många bygder gick samman till folkland, dåtidens landskap. Men inte heller folklanden var den största enheten. Nej, många folkland gick tillsammans till det vi kan kalla för ett rike, eller ett välde, eller ett land, såsom Sveariket. Detta var den största enheten. Och när vi betraktar ett rike på det här sättet så kan vi säga det att det med största sannolikhet har funnits riken av just det här slaget långt tillbaka i tiden. Vi kan passera förbi järnålder, ner i bronsålder och med stor sannolikhet även gå ner i bondestenåldern. Principen bakom ett rike, det var det att de allra flesta människorna skötte om gods och gårdar, boskap och odling, medan däremot jordägarna, det var själva folkets representanter. Det var de som träffades vid folkförsamlingarna och var krigarna i händelse av angrepp utifrån eller om man begav sig ut för att plundra och skövla andra områden. När de träffades så fattade man gemensamma beslut inom folkförsamlingen och en av dem som var utsedd som kung fick det uppgift att sköta detta. Kungen var överbefälhavare för härstyrkan både till sjöss och till lands och i den egenskapen kunde kungen vara enväldig. Men aldrig någonsin när det gällde besluten över folken. Så den här riken har vi säkerligen haft från bondestenåldern genom bronsåldern och järnåldern och in i medeltid. Men det som sker i början av medeltiden, framförallt under 1200-talet,
Det var en övergång till någonting helt nytt. Riket omvandlades till en stat. En stat, det har vi fortfarande. Kungar har omvandlats till riksdag och regering, men principen är densamma. Det är här som besluten fattas. Kungen och numera riksdagen fattar beslut i olika frågor. Och sedan är det upp till folket att följa detta. Ett rike och en stat är helt åtskilda varandra på många olika sätt. Men det innebär inte att riken var svagare. Det innebär bara att de var helt annorlunda. Biskop Adam av Bremen, han skrev på 1070-talet följande om Sverige. Svionernas stammar är många. Alltså, svearnas stammar är många. Utmärkta är fråga om styrka och vapenföring. Och dessutom framstående krigare, både till häst och till sjöss. Därför ser det ut som om de genom sin kraft blir herrar över övriga nordiska folk. Kungar har de av gammal ett, men deras makt beror av folkets vilja. Det sista pekar på att det verkligen var ett rike och inte en stat på den tiden. Likaså pekar det här på att man i Sverige hade haft kungar av gammal ett. Och mycket riktigt, det finns faktiskt en kung som beskrivs hos Snorre Sturlason som levde redan på 500-talet, som finns omnämnd i England vid samma tid. Det här tas som bevis för att det fanns kungar i Sverige på 500-talet. Och fanns det kungar då så kan vi utgå från att de andra kungarna som också omnämns har existerat och funnits här i Sverige. Bland de gamla uppgifterna om hur Sverige organiserades som ett rike så omnämns exempelvis Uppsala öd. Öd betyder rikedom och det var den rikedomen som låg under Uppsala tempel. Detta tempel vet vi att det låg i Tiondaland som numera är en del av Uppland. Uppsala har aldrig legat i Västergötland någonsin. Men däremot så kan vi se det att de första Uppsala öd, de åtta viktigaste godsen som tillhörde templet, allesammans låg här i Västergötland, varav 7 stycken i Skaraborg och 2 stycken på Falbygden och en tredje alldeles utanför Falbygden. Ja, det är de 8 godsen som kallas för Vad, Ökull, Vartofta, Gudhem, Lång, Hulesjön, Ås och Skalunda. Stora byar allesammans och avkastningen härifrån skulle gå till kungens försörjning. Inte kungen personligen, utan den stående härstyrka som skulle vara vid kungens sida. Men det var framförallt här i Västergötland som kungen behövde en stående härstyrka med fotfolk och ryttare. Landskapen runt Mälaren hade sin ledungsflotta, krigsflottan som folket själva skötte om. Men någon sån flotta känner vi inte alls till från Västergötland. Förutom Uppsala öd så känner vi till att det finns ett flertal stora gods som heter Åsaka. Det finns många gissningar om vad dessa Åsaka gods en gång betydde, vad man gjorde här och varför de finns. Men några sanna svar finns inte. Men det finns en del som tyder på att det kanske har att göra med den gamla religionen, hednareligionen, när man dyrkade en gudinna i första hand som fördes runt i bygderna sittande på en vagn. Och de här heliga vagnarna finns omnämnda både i sägner och i kröniker. Precis som så många andra folk av germansk härstamning från Tyskland eller Skandinavien så känner vi till det att runt Mälaren så hade man en välorganiserat samhälle där man räknade fram antalet gårdar och krigare som skulle hålla ihop i enheter. Basen för alltihopa, det var hamnarna, skeppen, vikingaskeppen. Och man delade på bygderna på ett sådant sätt att när man hade fått fram 120 krigare och 4 skepp så kallade man det för ett hund. Varje hund skulle ta ansvar för 120 krigare och 4 skepp. På så vis organiserades Uppland, Västmanland, Närke och Södermanland, men säkerligen också Norrlandskusten och Östergötland. På det här sättet så hade man alltid närmare 7000 krigare fördelade på drygt 200 skepp. Dessa kunde kungen kalla ut när helst kungen så ville, antingen för att försvara landet eller gå till angrepp mot andra länder. Men ofta så skedde dessa försvar och angrepp efter diskussioner på folkförsamlingen när andra aristokrater hade fått säga sin mening. Ja, sådana här sjödugliga båtar har funnits långt tidigare. Vi har ett exempel på ett skepp som var närmare 25 meter långt
visserligen utan mast och segel, men som roddes fram ungefär som vikingaskeppen också kunde ros fram. Den påträffades i norra England och den var så välbyggd att den utan vidare skulle ha klarat Nordsjöns vågor. Men det särregna med den här båten, det är åldern. Den tillhör bondesenålderns slut. Så vi kan utgå ifrån att motsvarande färder som vi har under vikingatid har pågått under bondesenålder, bronsålder och hela järnålder. Det är ingenting som bara vikingarna ägnade sig åt. Runt om i bygderna så finns det berättelser om Vårdkaseberg, där man hade en vårdkase. Principen är väldigt enkel. Man tänder eld på en vårdkase och den syns långt bort mot horisonten så att någon betraktare där borta kan tända sin eld och skicka signalen vidare tvärs över landet till någon okänd mottagare någonstans. Men det här kräver nog mer än vad man tror. Ska det här fungera så förutsätter det att samtliga vårdkasar är bemannade året runt, dygnet runt. I annat fall så är ju risken stor att man missar en sån här signal. Ja, det går att mäta den här typen av försvarsallianser på lite olika sätt. Runt Falbyn exempelvis så kan vi se att det finns fyra områden med höga koncentrationer av vapen och rikedomar av skilda slag. I norr så har vi bygderna runt Norra Lundby och Varnhem. Det är en utmärkande plats från bondesenålderns mitt genom bronsåldern, järnåldern och ända fram till medeltiden. Detsamma gäller trakten runt Dimbo i öster vid Gerundsberget, liksom Vartofta i söder. Västerut däremot är det inte lika tydligt. Det verkar som om en motsvarande försvarsstrategi börjar vid Påverås, strax söder om Mösseberg. Men redan i slutet på bondesenåldern så flyttas det här till Gökhem och Vilsekleva på den västra sidan av Mösseberg. Men inte heller här kommer det att stanna, utan under loppet av bronsåldern så flyttas det här till Gudhem där det kommer att stanna under resten av bronsålder, hela järnåldern och finns kvar i början av medeltiden. Blickar vi ut över södra Sverige och försöker rekonstruera de här gamla folklanden och folkstammarnas områden så får vi genast stora svårigheter. Det är inte ofta som landskapen överensstämmer med det som vi tänker oss. Småland och Uppland är det allra enklaste, för här vet vi att man under medeltiden kom att förena de gamla folklanden till större sammanslagningar. Vi känner till enheterna i Småland tämligen väl, liksom i Uppland. Men resten av Sverige är det betydligt svårare med. Vi vet att Bohuslän, Halland, Skåne, Västergötland, Östergötland var uppdelat i flera delar. Men var gränserna gick exakt är mycket svårt att rekonstruera. Nästa fråga är vad dessa områden hette. Och till vår hjälp så har vi olika uppslag. En av de främsta källorna kommer från oväntat håll. Den kommer från norra Italien. Här satt en person som heter Jordanes. Han beskrev Sverige och deras folkstammar på ett närmast självklart sätt och hävdade dessutom att hans förfäder härstammade från södra Skandinavien eftersom han var en av goterna som hade kommit till Italien i början på 500-talet. Enligt deras egen uppfattning så härstammade de just från södra Skandinavien. Ja, det är ingen lätt uppgift att lägga pussel i detta sammanhang. Så när man drar gränser och sätter namn på områdena så finns det alltid vissa tveksamheter och oklarheter i den här typen av rekonstruktioner. Men vi får ändå en bild av hur Sverige var organiserat under 500-talet och säkerligen åtskilja sekler dessförinnan. Märkligt nog så finns det mycket i detta som överensstämmer med de arkeologiska kartorna. Vi kan till och med gå ner till bondesenålderns mitt, stridsyxekulturen, där Sverige och Norge hade en gemensam enhetlig kultur som var åtskild Gotland, Själland, Jylland och allt annat runt omkring. Det här visar att Sverige och Norge var välorganiserat trots de långa avstånden, men ändå inte fullt ut. Vi kan skönja fyra delområden med varsitt centrum och detta närmare 3000 år före Kristi födelse. Vi kan faktiskt utgå ifrån att detta är spår och tecken som tyder på att det fanns försvarsallianser redan på den tiden. Alltså att det fanns riken redan på den tiden. Och det är inte alls särskilt svårt att tänka sig med tanke på hur det såg ut i hela Europa. Nordöstra Europa dominerades av den snörkeramiska kulturen och västra Europa av klockbägarkulturen. Och det här var inga isolerade områden på något sätt alls.
Tvärtom, klockbägarkulturen kom att bre ut sig undan för undan, inte en kilometer i taget utan stora områden i taget. Och runt 2400 år före Kristi födelse så skedde en mycket dramatisk händelse. Den snörkeramiska kulturen som vi hade här, det vi kallar för stridsyxekultur, slog sönder en gång för alla och ersattes av en helt ny kultur som vi ibland populärt kallar för hällkistid. Dessa hällkister härstammar från Normandie, liksom mycket annat av den kultur som ersatte den gamla kulturen. Och det skedde i hela södra Skandinavien samtidigt, Danmark, Norge och Sverige. Detta bara är ett exempel som visar att det var ett välorganiserat samhälle med en skiktad hierarki och ett kontaktnät vida ut över hela Europa långt tillbaka i tiden. Så att när vi jämför bondesenåldern, bronsålder, järnålder och medeltid så finns det många likheter. Rent organisatoriskt så var det inga större skillnader, även ifall flera tusen år skilde dem åt.